Utan dig, nej. Jag känner mig stressad för ofta, men när du är här jag kan luta mig, babe. Inget är samma när du går din väg, du får mig att känna mig deppig. Jag ringer din lume, jag får inget svar, shit, jag är redan en främling. Är det så du vill ha det? Säg bara till, bara säg vad du vill. Du vägrar att svara på luren, så lyssna på låten, jag vet att min röst är det. Så håll min hand, låt oss åka långt bort. Jag vet du kan höra mig, men ber om en ursäkt för känna att du har ett rätt. Du har hållit mitt hjärta och får mig att snea, så låtsas som inget har hänt. Försöker att styra mig själv, men du har mina känslor. Det är klart att du får mig bli knäpp. Du vet att jag håller det hundra ändå, sen slutar jag använda keps. Om jag är där nere, då vem är med handen? Du klippte vårt band, men är inte så att det är lugnt, för jag gav dig saxen. Om våra kärlek är på riktigt, du kommer tillbaka efter vårt tjafs. Men ska jag inte ljuga, jag kollar på bilder på oss som är sparat i chatten. Så låt oss åka långt bort, jag vet du kan höra mig. Vi modar, jag gör vad som helst för dig. Jag ska älska dig tills mitt hjärta går under. I alla stunder, baby, har du tvungen lova dig att jag aldrig någonsin glömmer. För baby, jag är alltid med dig. Jag älskar dig tills mitt hjärta går under. I alla stunder, baby, har du tvungen. Lyssnat på radio har du garanterat hört någon av alla hennes hits. Nu har hennes allra största Tills mitt hjärta går under blivit samplad av Sveriges nya hiphop-älskling. Låten toppar alla listor i detta nu, och ikväll är de här tillsammans. Det här är Myra Granberg och Be Baby. So if I lose my mind, då vill hoppa från balkongen. Kommer du fånga mig då? Vi kan dra. Baby. Hej på er! Hej! Kul att ni är här! Så kul att vara här. Hur mår ni? Det är bara fint. Bra! Själv? Ja, men jag mår jättebra, tack. Lite nervös inför kvällen, sitter med ju statsministern här. Samma här. Men nu är det avklarat. Kan jag andas ut. Myra, du skriver ju och producerar all din musik själv. Och nu har Be Baby samplat din hit Tills mitt hjärta går under, som redan blivit en succé ju. Men vad betyder den låten för dig? Den låten specifikt betyder väldigt mycket, för att det var liksom det som min karriär började med. Alltså, ja. Jag skrev den låten när jag egentligen tänkte ge upp. Jag hade börjat plugga komvux, sjuksköterska och du vet. Men jag skrev den låten och jag släppte den helt själv och har ju tagit mig hit. Så att ja. Den betyder såklart jättemycket. Ja, det är vi glada för. Hey. Vad var din spontana tanke när Be Baby hörde av sig?
Ett bara jättehedrad. Alltså jag tänkte att man behöver vara så här 60 år gammal för att bli samplad. Så jag känner mig lite äldre nu. Tack. Nej, men det, jag känner mig så himla hedrad. Ja. Mm. Varför ville du sampla just Myras låt? Det var en låt jag kunde relatera till när jag hörde den. Och när jag satt i bilen med några vänner så satte de på låten och den träffade mig extra hårt. Så jag uppmanar mig själv om att göra alltså en sample-låt på den inom en vecka. Du brukar ju belysa ämnet psykisk ohälsa mycket i din musik. Vem är det du skriver din musik för? Först och främst för mig själv, mina känslor, vad jag känner. Sen till alla mina lyssnare. Och sen när man får den fina supporten man får så vill man ge tillbaka. Och då blir det en låt kanske om lyssnarna eller något som lyssnarna gillar. Och Myra, jag vet ju att du är, har fullt upp med nu att du proddar din helt nya platta som släpps i vår. Kan du hinta någon hemlighet om den till oss? En liten hemlighet. Vad ska man säga? Det är som tre delar som speglar någonstans kärlekens livscykel. Oj, wow. Där i början jag är väldigt heartbroken, har precis gått från en relation. Och sen så går vidare in i kaoset som återstår när man står ensam kvar. Och sen hur man liksom vågar öppna upp hjärtat igen. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här så kommer ni in till Discovery Plus där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter, vad vet jag. In och titta. Woo!